Du var ett tag sedan, men nu ska vi filma den. Norrlagatan 6. Se när den är byggd. Står inte. Det är en simpel vägg. Jag tror att den 80-talare, 88 tror jag den är byggd. Så kolla upp vem som äger huset, så kan vi kolla upp det sen. That's it.